Ja, då är jag än en gång i vår vackra fjällvärld. Och även denna gång i stugan i Korvijaure. Och vädret är kanon och knappt någon vind. Och längre bort bakom stugan ser man Tjocktus toppstickoj. Med mig denna gång har jag kusin LG, Lars-Gunnar Styrk. Och vi landade här för ett par timmar sedan. Och till middag blev det stekt harr som LG drog upp på udden utanför stugan. Och jag gör en liten eld för det var lite rått i stugan då fönsterluckorna varit stängda. Och idag tar vi det lugnt här i stugan. Och nu för att värma bastun. Och jag har med mig egen ved för det är dåligt med ved här. Där ska vi titta hur det ser ut här i bastun. Här sitter LG. Hur är det i bastun då? Ja, det är varmt och skönt. Jag ser den när det immar kameran också. Riktigt här. Jo. Det ser härligt ut. Jo, och det är härligt. Jo. Bästa som finns. Jajamän. Morgon igen och en vacker dag väntar. Och solen och berget speglar sig i den blanka sjön. Ja, det är en dålig hjortronsommar med kallt väder ända in i juli. Och därefter var det för torrt. Och vi packar lite grejer för nu ska vi flyga norrut till en rödingsjö. Efter drygt 20 minuters flygning landar vi i Rostus övre del. Och vi taxar in i en vik där vi parkerar vingarna. Och så promenerar vi över kullen till en liten sjö. Och vi börjar här i den mindre sjön. Och det finns en till lite större sjö, några 100 meter uppåt. Och LG står en bit bort och vi båda fiskar faktiskt med gamla abrullar.
Och jag fick en narr och då går jag upp på kullen för att göra upp eld. Och jag lägger fisken på elden. Och så går jag till jocken för att fylla kaffepannan med friskt fjällvatten. Ja, nu är det den bästa stunden. Med fisken på grillning och kaffepannan på kokning. Och LG står kvar och fiskar. Och jag har bara med mig en liten ryggsäck med kaffegrejer och en liten fiskeväska. Och över det en liten bag för kamerorna. Och LG, han kände doften av kokkaffe och grillad fisk. Då fick han bråttom hit för att inte missa den bästa stunden. Ja, bara att få sitta här in till elden och njuta av naturen och de vackra vyerna är det bästa med mina fiskeresor. Och får man fisk på det så är det en trevlig bonus. Den är lite, det kan vara sådär på ytan. Ja, det var en jävla fin hals. Det var hittills den största fisken, men det var en sån, men det var en krokodil. Ja, då är fisken färdig grillad. Det är bara att börja smaka. Ja, färskgrillad fisk ute i naturen smakar gudomligt. Ja, LG, det är väl inte så dumt det här, va? Nej, hörru. Sitta ute i fjällen och äta färsk fisk, ta en liten öl och kaffe på det och slippa mobiltelefonen. jo. Här plingar de inte. Nej. I luften kom det en massa meddelanden när jag hade på telefonen. Jo, det är nog det. Jo. Och vi sitter norr om Rostojaure vid ett säle. Där fick jag harren där i sälet. Men sjön här, det ska vara en rödingsjö. Har varit i alla fall. Safte maten och gå dit bort 200-300 meter. Ja, till och med Michelin-krogarna kommer i lä för denna lunch.
Och där har vi viken i Rostojaures stora sjö. Och här finns massor med sjöar runt i Rosto. Ja, var den bra? Jag lägger bara alltid på elden. Och mätt och belåten går vi över till den övre sjön för att se om vi lyckas fånga några rödingar. Men nej, det blev ingen fisk i den sjön, så vi går tillbaks igen. Du rostdugar ju harren också, eller hur? Om du får röding så får harren bli efterrätt. Fina harrar. Jo, jag har en hå, men jag brukar inte använda den. Det gör inget om man tappar en eller några fiskar. Och här var harren på hygget. Och dubbel. Ja, det kan vara lite knepigt att få tafsen fäst i linan. Och helvete slå värna mössa päässä. Vart får den jäveln vägen? Ska ligga här någonstans. Ja, nu sitter draget där. Och nu är det Helges tur att dra upp några harrar. Men tyvärr bara harrar.
Ja, kroken sitter fast rejält då fisken svalt betet. Ja. Mig också, det var många som släppte. Och på eftermiddagen började vi packa ihop för att flyga tillbaka till stugan och värma bastun igen. Och vi lämnar Rostområdet och flyger söderut längs dalen med Ittejokka nedanför, som rinner ner i Tavaetno. Och längre bort ser man Soksus topp sticka ut. Och under oss slingrar sig Korvijokka, som rinner ner i Tavaetno in till Rovijärusjön med de höga sandåsarna i det som kallas Sandåslandet. Och till höger berget med det trevliga namnet Tannamanne och framför oss Korvijärusjön. Och tofflorna tatsar Korvis vattenyta och vi taxar in mot viken in till stugan. Ja, det blir harr även till middag och nu i stekpannan. Och det har blivit fisk till varje mål. Smakar det bra? Jo. Jo, man säger att det blir rent, men du har tränat en hel del, säger jag. Jo. Man lyckas inte med det där utan träning. Man fiskar här inte så. Jaha, jo. Kanske är tvärtom. Ja, är det det? Oj, hivat. I alla fall i stugan. Det är Ja. bara de som fiskar. Så var det bästa här draget. Jo. Hör du ligger i lä på fiskandet så du Igår måste... fick jag 5 fiskar. 2 gäddor, 3 harrar. Jo. Nej, en harr var ju bara ätbar. Jo, men gäddor räknas inte, eller hur? Kalaako kala. Kala. Jo. Vad fick jag fan? 5 stora harrar idag. Var det 4 eller 5? 5, åtminstone 5. Ja. Om inte 6. Jo, jag tror 5 och då slutar jag. Och jag plockade upp en. Jo. Sen fastnade draget. Och här har även fått sig ett mål ripa. Tyvärr så finns det gäddor i Korvisjön. Det simmar upp via Lainioälven och vidare längs jockarna.
Ja, men än så länge har ingen nappat på annonsen. Är kraven kanske för hårda? Ja, det är väl inte så dumt att få basta här i fjällen. Ja, Helge, nu har vi bastat andra gången i Korve. Jajamän. Och fått bra med fisk. Så har vi fått medaljen för att vi har bad. Jo, jo, precis. Absolut, jo. Jag bara ska få röding imorgon. Jo, Nu har vi fått harr och stora. och stora. Jo, det var fast hur mycket har där i nedanför bäcken. Det var mycket. Helvete, nästan varje kast. Vi fick ju 5 stycken där. Så. Jo, Ja. och 3 eller 4 släppte för mig. Ja. Och de var alla stora, jävlar vad de bara spötböjdes. Det är gott med harr, men man blir Jo. man föräter sig på det. Vi har Jo, inte annan fisk. jo. Och öring sitter ju också fint. Men vi har bara ätit fisk hela tiden. Ja. Varje mål. Jag tror när vi åker tillbaka imorgon till Kiruna, då åker vi till Coop och frågar om vi får lämna tillbaka det vi har köpt. Vi får Jo, ingen mat. maten vi har lämnat. Jo, jo, helvete, vi behövde den inte. Nej, Jo, bara brödet som har gått åt. jo. Ja, det är slut att blåsa. Jo, det Ja, är vinden har mojnat. Jajamän. Ja, det blev en till fantastisk dag här i fjällen. Och stugan ligger ute på en udde med en sandstrand intill. Perfekt för att komma in med ett sjöplan. Ja, Helge, 3:e dagen. Här sitter vi och äter frukost. Jajamän, och nu ska vi hämta röding. Ja, nu ska vi till Rödingsjön. Nu jävlar. Och vädret är kanon. Jo, det är 16 grader varmt. Ja, otroligt. 16 grader varmt. Och 13 augusti. Jo. Ja, då har jag packat min lilla ryggsäck med lite bröd och kaffegrejer för att flyga bort till en annan Rödingsjö. Och efter drygt 10 minuter flygning landar vi på Rödingsjön. Och vi lastar ur fiskegrejerna och ser om vi lyckas överlista några rödingar. Ja, den här sjön är full med sten och det verkar vara så runt hela sjön. Det är jätteklart vatten. Ja, det är faktiskt svårt att se om stenarna ligger under eller ovan vattnet. Och bergen speglar sig vackert på sjön. Ja, det är fullbleke, inte ens en krusning på vattenytan. Men rödingen är en nyckfull fisk. Ena dagen får man bra med röding och nästa gång är det helt dött. Ja, ingen fisk än. Men det är just här jag fått min största sommarröding någonsin. Den här sjön ligger på 813 meters höjd över havet.
Och i den här sjön finns bara röding och eventuellt enstaka öringar. Ja, ingenting än så länge. Men nu är vi både hungriga och kaffesugna. Och det fixar man ju med att göra upp en eld. Men vi tog med oss en stor harv från igår, så det blir fisk till lunch även idag. Ja, det här är väl inte så dumt, Nej, hörru. eller hur? Nej, här får vi i alla fall äta. Jo. Men vad fan har han för mössa? Oj, oj, oj. Så. Tänk dig när det står Byggma på en jacka och något annat på en annan jacka. Ja. Har du satt salt? Va? Har du satt salt? Jo, jag satt. Jo. Och här har vi flygplanet. Det ser ganska gott ut, va? Ja. Och sen flyttas man på den där främre delen också stekt och lite där bak. Jo. Ja, då är det bästa stunden igen med fisken på grillning och kaffepannan på kokning. Ja, det är då ingenting som slår grillad fisk ute i naturen. Och så får man njuta av bästa stunden med en kopp fjällkokt kaffe. Ja, nu börjar det blåsa lite. Och vi är helt ensamma även på denna sjö. Och vi har inte sett en käft här under dessa dagar. Jag har flera sådana där kåslig-lur, någon i stugan också. Fått de här NLS skogs och Sveaskog. Jag tycker de här är bäst. Jaha, visa nu. Det var fan något som högt. Eller om det rörde någon sten. För mig, de tog inte rödingen men simma efter. Det här draget är mycket lättare. Man vet veva så fort. Det är det Jo. som tappar nu. Där får man veva som en tåg för den. Jo. Nå, visa nu hur man tar upp en röding. Ja. Nej, LG lyckas inte heller överlista rödingen. Och fisket verkar inte ge något. Men vädret kan man då inte klaga på. Och man ska ju inte klaga på fisket när man får vara i vår vackra fjällvärld. Man ser lite flygande insekter, men inga större problem med myggen. Och jag promenerar bort till utflödet i Jocken från Övre sjön. Ja, jag har haft en präktig röding på kroken, men som slog en volt i lyften och slet sig loss.
Ja, nu har jag en röding på kroken igen. Men frågan är om jag lyckas överlista rödbyken. Ja, just nu skulle det varit en fördel att ta med sig hoven. Men det kvittar, jag har ju filmen som bevis att jag haft några rödingar på kroken. Och det börjar bli dags att packa ihop grejerna, för i eftermiddag flyger vi hemåt igen.